Om du har pratat svenska idag vågar jag påstå att du har använt minst ett ord med arabiskt ursprung utan att tänka på det. Precis sådär 1000 år sedan använde statsmän arabiska i förhandlingar. Affärsmän tog till sig arabiska begrepp och forskare från olika kulturer skrev sina verk på arabiska. Och historien har ju satt sina spår. Det är väldigt många arabiska låneord som känns ursvenska. Och förutom detta så är faktiskt arabiskan det näst största språket i Sverige idag. Det här är berättelsen om den värld och de händelser som formade arabiskan och gjorde det till ett världsspråk. Men vi börjar med att ta en titt på några släktträd. För den här berättelsen handlar också om de språkliga grannarna, de vars historia har gått hand i hand med arabiskans. Språk brukar ju som bekant delas upp i språkfamiljer där familjemedlemmarna har utvecklats från ett gemensamt urspråk och delar ofta vissa drag i grammatik och ordförråd. Det språk som jag talar just nu, alltså svenska, tillhör den indoeuropeiska familjen. Denna familj dominerar språkligt i Europa medan andra språkfamiljer är i minoritet. I Mellanöstern däremot ser den språkliga mångfalden annorlunda ut. Liksom Europa är den indoeuropeiska språkfamiljen närvarande, men där finns också två andra stora språkfamiljer, turkspråken och den afroasiatiska språkfamiljen. I en av det afroasiatiska trädets grenar, den semitiska grenen, hittar vi arabiskan. På den grenen finns andra kända semitiska språk, nyarameiska såsom assyriska och en annan kusin till arabiskan, hebreiska. På den sydsemitiska grenen finns amariska och tigrinja. Längre bort i släktträdet finns en syssling till arabiska, somaliska. Som namnet antyder talas afroasiatiska språk i Afrika och Asien. Men så har vi ett semitiskt EU-språk, maltesiska. En spännande hybrid, latinsk skrift med stark arabisk och italiensk prägel. Den största språkfamiljen i världen, den indoeuropeiska, talas också i Mellanöstern, främst då i form av de iranska språken som persiska och kurdiska. Turkspråk är en annan stor språkfamilj i regionen med turkiska som det största språket. Men varför är det 3 språkfamiljer som är stora i Mellanöstern när Europa i stort sett domineras av bara en? Och varför är det just dessa 3? För över 3000 år sedan fick den sena bronsålderskollapsen imperier och riken runt östra Medelhavet att skakas om. Egyptierna var inte längre förenade, assyrierna expanderade, hettiternas imperium föll samman fullständigt. Grekerna slungades in i de så kallade mörka århundraden och i detta vakuum började fenicierna att dominera handeln. Och fenicierna är språkligt extra intressanta. Deras alfabet lade grunden för den arabiska skriften, men också för vårt eget alfabet. En grupp som levde lite i skymundan var nomaderna på arabiska halvön. De kan lite slarvigt kallas för araber, även om den benämningen i dagens mening inte fanns riktigt än. Men låt oss förenkla och kalla dem för det. De levde främst på arabiska halvön och det är ju en liten del av det geografiska område som man förknippar med araber idag. De talade ett centralsemitiskt språk, det som senare skulle utvecklas till arabiska. De hade en förislamisk kultur och tillbad flera gudar. Den monoteistiska religionen islam med dess starka koppling till arabiska skulle introduceras senare. I öknen var vattenförsörjningen förstås ett stort problem. Och på grund av den här geografin så levde araberna ett nomadliv som var stambaserat. Förvisso så fanns det områden med bättre möjligheter för jordbruk och där uppstod riken som man skulle kunna kalla för fornarabiska riken, såsom Nabatea och Saba. Men den livsstilen gjorde dem mindre benägna att bygga stora städer och riken, så de gick lite under radarn. Jämfört med andra civilisationer såsom egyptierna och babylonierna dyker araber upp ganska sent i skrifter, först omkring 850 f.Kr. Hur såg det ut språkligt i Mellanöstern på den tiden? Under lång tid var det östsemitiska språket akkadiska det dominerande språket, alltså en lingua franca ungefär som latin i medeltidens Europa. Så småningom så dog akkadiskan ut och istället tog ett annat semitiskt språk över dess roll, arameiska. Trots att akkadiskan försvann lever vissa spår kvar än idag, till exempel ordet sesam. Som ni kanske har märkt var det semitiska språk som dominerade regionen. Men idag finns det ytterligare 2 stora språkfamiljer i Mellanöstern. Turkspråken fanns inte i området vid den här tidpunkten, de skulle etablera sig långt senare.
Det fanns öar av indoeuropeiska språk som till exempel hetitiska, som i och för sig var redan utdött på 1000-talet före Kristus. Just det hetitiska ordet för vatten är ju väldigt likt vårt svenska ord. Hetitiskan dog ut, men en annan indoeuropeisk språkgren fick fäste i regionen. Iranska folkgrupper från norr slog sig ner i det område som idag kallas Iran. De iranska språken skulle snart ersätta de språk som redan talades där, till exempel elamitiska. Runt 500-talet var två stormakter i Mellanöstern i ständig konflikt med varandra. Det mäktiga sassanidiska riket eller Persien och dess rival, Östromerska riket eller Bysans. De hade allierat sig med kristna arabiska kungadömen på varsin sida, men i övrigt var de lagom intresserade av inre arabiska halvön. Runt år 600 hade de kristna buffertstaterna försvunnit. Nu stod både Persien och Bysans plötsligt öppna mot arabiska halvön. De arabiska stammarna var splittrade och det fanns ingen enad arabisk stat. Det var ett lapptäcke av olika stammar som levde i konkurrens och kulturen var starkt präglad av stamidentitet. Arabiskan fanns i många olika dialekter och ett viktigt inslag i den arabiska kulturen var poesin. Runt 300-talet började forntida arabisk skrift att dyka upp. Den här stammade närmast från den nabateiska skriften, som i sin tur hade sina rötter i den arameiska. Och den skriften hade utvecklats ur feniciernas mycket smidiga skriftsystem. Den tidiga arabiska skriften var lite annorlunda än dagens. Skriftsystemet saknade fortfarande de prickar och streck som kanske känns typiska för arabiskan. Det som förändrade maktbalansen var islams framväxt. I början av 600-talet lyckades islams grundare Muhammed förena de arabiska stammarna. Efter hans död uppstod det första muslimska riket, ett så kallat kalifat. Araberna förenades också språkligt och klassisk arabiska växte fram. Dialekten i Mekka som talades av stammen Quraysh satte stark prägel på språket. De på pappret svagare arabiska styrkorna utmanade nu stormakterna. Persiska riket kollapsade och erövrades medan Bysans förlorade stora områden. Kalifatet expanderade otroligt snabbt av flera skäl. Ett var att stormakterna hade försvagats av alla krig. Ett annat att de arabiska styrkorna var anpassningsbara och rörde sig snabbt över ökenområden. På kort tid hade en ny stormakt vuxit fram, förändrat världskartan och den språkliga scenen i Mellanöstern och Nordafrika. Under Umayyaderna blev kalifatet som allra störst. Då hade den arabiska expansionen tagit sig genom Gibraltar till Europa. I de områden som hade tagits över pågick en arabifiering. I delar av Nordafrika och Levanten var grekiska administrativspråk men även vardagsspråk. Grekiskan försvann i de områden som nu var muslimska, förutom på Cypern. Andra språk överlevde men fick en försvagad roll, som till exempel arameiska. Den förlorade sin roll men dog inte ut helt. Ett annat exempel är berberspråken i Nordafrika som trängdes undan av arabiskan. Till skillnad från flera andra språk lyckades berberspråken bevaras som vardagsspråk. Andra språk försvann helt som vardagsspråk, till exempel koptiskan eller egyptiska. Idag används koptiska mest inom kyrkan, men de koptiska orden för ost och oas lever vidare hos oss, via grekiskan som mellanled. Även språk som dött ut eller försvagats har lämnat spår efter sig. Många ord lever vidare i arabiska dialekter. Berberspråken har påverkat Maghreb-arabiska, alltså den arabiska som talas i nordvästra Afrika, och koptiska har påverkat egyptisk arabiska. Två stora språksfärer stod emot denna utveckling. Den iberiska, det vill säga spanska med mera, och den iranska, alltså persiska med mera. Varför just persiska och spanska överlevde är en föreläsning i sig, men de blev starkt påverkade av arabiskan. Speciellt persiskan som nu började skrivas med arabisk skrift. Det ersatte den tidigare skriften som var baserad på arameiska.
Till en början användes persiska och grekiska i kalifatets administration. Men omkring år 700 beslutade kalifen att endast ett officiellt språk skulle gälla. Det språket var förstås arabiska. Det umayyadiska kalifatet ersattes av det abbasidiska. Bagdad blev kalifatets säte och snart en världsmetropol. Nu började den muslimska guldåldern. Ett gigantiskt översättningsprojekt sattes igång. Nästan all grekisk facklitteratur blev översatt till arabiska. Men det var brist på översättare som kunde både grekiska och arabiska. Det löste man genom att först översätta till arameiska och sedan vidare till arabiska. Översättare var uppskattade. De kunde ha en månadslön på 500 dinarer, flera 100 000 kronor i dagens penningvärde. Men det handlade om mer än bara översättning. Vetenskaperna vidareutvecklades och nya akademiska termer myntades på arabiska. Bland annat alkalisk, dechiffrera, algebra och senit. Senit är en ihopslagning av arabiska för i huvudets riktning. Många av de intellektuella var inte araber men skrev och kommunicerade på arabiska. Ett exempel är matematikern Khwarazmi. Trots att han troligen var persisktalande använde han arabiska för sina matematiska skrifter. Förutom matematiken blomstrade också andra vetenskaper under den islamiska guldåldern, till exempel medicin, astronomi, optik, kemi och inte minst geografi. För oss kartnördar så är Al-Adrisis karta från 1100-talet ett mästerverk. Den kunskap som samlas på arabiska spreds till Europa, framförallt via två gränssnitt, Toledo i nuvarande Spanien och Sicilien. Båda hade tidigare varit under muslimskt styre men återerövrats av kristna. På de här platserna uppstod översättarskolor och där översattes arabiska verk till framförallt latin. Därifrån spreds de vidare till resten av Europa. Två av de kanske tyngsta innovationerna som nådde väst genom den muslimska världen hade sitt absoluta ursprung längre österut. När den italienska matematikern Fibonacci var i Nordafrika kom han i kontakt med de så kallade arabiska siffrorna. Detta talsystem hade sitt ursprung i Indien och efter att ha mellanlandat hos de muslimska matematikerna nådde det Europa. Men det var tack vare Fibonaccis skrifter som talsystemet fick en boom i väst. Den andra uppfinningen är papper som har sitt ursprung i Kina. I slutet av 700-talet förfinades tekniken i den muslimska världen och vesiren i Bagdad, Jafar al-Barmaki, startade papperstillverkning. Det är just denna Jafar som karaktären i Aladdin lite löst bygger på. Det medeltida Europa kom alltså i kontakt med arabisk vetenskap och kultur. På så sätt gjorde många arabiska lånord entré i de europeiska språken. Av flera skäl började guldåldern att avta runt 1000-talet. Spiken i kistan för Bagdads del var den mongoliska invasionen. År 1258 plundrades staden av Djingis Khans sonson. Familjetraditionen trogen jämnade han metropolen med marken och Bagdad fick aldrig tillbaka sin glans. Runt 1000-talet började turkiska stammar att expandera in i Mellanöstern. Vid 1200-talet hade ett turkiskt folk, seljukerna, befolkat stora delar av Anatolien och de krattade manegen för ett ännu större rike. En av de turkiska ledarna, Osman den förste, lade grunden till ett jätterike som är döpt efter honom. När imperiet mot slutet av 1500-talet nådde sin höjdpunkt styrde det i princip över hela arabvärlden och en bra bit in i Europa. Arabiskan förlorade nu sin dominanta roll men förblev ett starkt religiöst och kulturellt språk. Turkifieringen förändrade inte arabiskans språkliga kärna men bidrog med låneord. I områden där osmanerna hade stort inflytande som Irak, Levanten och Egypten finns nu idag många turkiska låneord, speciellt inom administration, militär och vardagsliv. Det persiska ordet för paviljong, kushk, lånades in i turkiskan och spreds tack vare Osmanska riket till arabiska dialekter.
Ordet fick betydelsen litet marknadsstånd och spreds även till Europa som kiosk eller kiosk. Lustigt nog har just ordet kiosk kommit tillbaka till persiskan som ett franskt låneord. Osmanerna hade, i alla fall initialt, en praktisk syn på språk och de lokala språken tilläts leva kvar. Mot slutet av Osmanska rikets tid så blev försöken att sprida turkiska mer påtvingande. Det turkiska språkets närvaro i Mellanöstern kan spåras till seljukerna och senare det Osmanska riket. Men hur var det med indoeuropeiskan? Öster om det Osmanska riket fanns nu återigen ett enat Persien. Denna gång under safaviderna, en dynasti med turkspråkig bakgrund, alltså precis som osmanerna. Trots detta höll Persien fast vid persiskan som det dominerande språket i riket. Persien skiljer ju sig från arabvärlden språkligt, men snart även religiöst. Safaviderna gjorde shia-islam till statsreligion i den annars sunni-dominerade muslimska världen. En arabisktalande region där shia-islam länge haft en stark närvaro är Irak. Just den här religiösa kopplingen till Persien tillsammans med annat har lett till att en del persiska ord har tagits upp i irakisk arabiska. På så sätt formades de 3 stora språkfamiljerna i Mellanöstern. De här språken har samexisterat under lång tid och har påverkat varandra trots att de inte är släkt. Det är framförallt genom låneord, men ett och annat grammatiskt inslag har också smugit sig in. Det är särskilt arabiskan som har påverkat de andra, men påverkan har också gått i motsatt riktning, som exemplet kiosk som jag nämnde tidigare. Napoleons fälttåg i Egypten 1798 väckte en europeisk fascination för Orienten och för det arabiska språket. Men intresset gick också åt andra hållet. Arabvärlden var lika fascinerad av det som pågick i Europa. Inspirationen från väst triggade en arabisk renässans eller ett uppvaknande som kallas Nahda. Inspirerad av den europeiska pressen började man nu trycka upp böcker och tidningar i arabvärlden. Samtidigt väckte Nahda tankar om en gemensam arabisk identitet. Det uppstod ett behov av att modernisera och standardisera arabiska. Då skapades modern standardarabiska eller fusha. Det är alltså inget modersmål utan det är ett språk som funkar som en bro över dialekterna. Det talas ju otroligt många dialekter i arabvärlden som nästan kan kallas för enskilda språk. För att då förenkla kommunikationen används fusha i formella sammanhang i böcker och media på Al Jazeera eller Al Kompis. Några år efter första världskriget föll Osmanska riket. De arabisktalande regionerna koloniserades av Storbritannien, Frankrike, Italien men också Spanien. Under kolonialtiden användes europeiska språk i formella sammanhang. Den arabiska dialekten talade man till vardags. Europeiska låneord letade sig in i arabiska, särskilt inom teknik och vetenskap. 1000 år tidigare var det tvärtom. Orden färdades åt andra hållet. Efter andra världskriget påbörjades en avkolonisering. 1970 var nästan alla arabisktalande länder självständiga. Idag är arabiska officiellt språk i över 20 länder och talas nästan av 500 000 människor. Det vore intressant att se om arabiska dialekter blir betraktade som helt självständiga språk om några 100 år. Och kommer forskningsresultat att återigen skrivas på arabiska? Jag tror en sak är säker. I Mellanöstern kommer det alltid att skapas mer historia än vad man hinner konsumera. Tack för att ni har hängt med så här långt. Det har varit väldigt kul att koka ner 3000 års historia. Allt gott!